Jaha, då var man här igen. Jädrans vilken säsong det har varit. Hopp, hopp. Bra där du. Ja, det blir kanoners detta du. Stepp, stepp, stepp. Jajamensan. Åh, hej. Rulla på, rulla på. Ja, nu ska det bli gött och duscha av sig. La, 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 la. Välkommen. Åh, jädrans vilket fint rum. Ah, det var gött detta. Välkommen att checka in dina däck på vårat däckhotell. Vi tar hand om dina däck varje säsong. I priset ingår däckskifte, tvätt, konditionskontroll och förvaring. Givetvis inklusive försäkring. Ring oss på 0491 772 00 eller kika in på vår webbsida mkdackrep.se. MK Däck och reparation i Bokara. Varmt välkommen!